bara ta emot frihet. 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 I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Låt oss ge Jesus en tacksamhetsapplåd. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Men varsågoda och sitt. Och vi kan fortsätta i timmar. Himmelske far, jag ber om särskilt för det sängelse över Anna och Margot. Att det i ande och kraft ska få förkunna vad du själv har lagt på deras hjärta. Jag ber i Jesu namn. Amen. Ja vänner, det är en sån glädje att vara här och vi har ju väntat i flera veckor och dagar på den här dagen, men nu är dagen här. Och jag vill bara ge en liten bild här nu. Ni ser Markus och ser Hanna, men vi har bett att Markus och Hanna ska inte synas för mycket, utan det ska vara Herren som talar. Och låt oss alla ha den här förväntan att vi sitter nu vid Jesu fötter och får ta emot från honom. Vet ni vad den helige ande gör när han får göra det han vill? Då gör han ordet levande för var och en, så att det blir ett manna, ett levande ord för just dig. Och jag har bett för er, och Hanna, jag har bett för er att ni ska alla få ett ord eller flera ord som är specifikt till dig idag. Det kan vara under undervisningen. Det kan vara under vår gemenskap i fika eller vi äter. Det kan vara under förbön eller profetiska hälsningar. Men Herren vill inte du ska lämna idag utan att du har fått ett manna som har styrkt dig, som har utrustat dig, som har gett dig kraft att gå vidare. Amen. Första lektionen idag så kommer jag tala över ämnet kallelsen att bli en övervinnare i sista tiden. Kallelsen att bli en övervinnare eller champion, som jag nämnde tidigare. Det är vad övervinnare betyder. Du ska bli en Herrens champion, en övervinnare i tiden vi nu lever i. Och vi har nu sett så många tidstecken börja liksom synas öppet av olika slag. Och det här är en spännande tid, vänner. Vi ska inte bli skrämda eller oroade eller bekymrade. För Jesus har sagt att han ska vara med oss. Hur länge ska han vara med oss? Alla dagar. In till tidens slut. Och det löftet håller, mina vänner. Så när vi ens, nu när vi börjar den undervisningen, vad vi än nu kommer att tala om idag, så kommer allt vara möjligt. Allt kommer vara Guds vilja när vi förstår den här sanningen. Vi är aldrig ensamma. Vi kommer inte möta morgondagen ensamma, utan Jesus Kristus själv kommer gå bredvid dig. Kommer gå med dig. Och därför jag vill idag lyfta upp det här ämnet. Vi är kallade av Gud. Inte bara att överleva. Inte bara av nåd komma till himlen, himmelriket. Få evigt liv en dag. Vi är kallade att inte bara snubbla in i pärleporten. Om det är någon pärleport. Det kanske är något mycket ljuvligare. Men vi ska av nåd få kraft att övervinna och, lyssna nu, fullborda våra lopp här på jorden. Vi går nu igenom en tid som många av oss undrar, vad är det som sker? Och jag är en av dem som har frimodigt talat ut på olika sätt vilka tider vi lever i. Och jag skulle uppmuntra er som är här och ni som lyssnar att lyssna på budskap jag har framburit om stormarna som kommer och som vi kommer gå igenom. För jag upplever att det är en profetisk tid vi lever i. Jesus talar om olika födslovåndor. Och jag vill inte tala om dem idag, men vi måste förstå, vi har nu börjat gå in i en tid som är profetisk.
där Bibelns profetier kommer gå uppfyllelse en efter en, en efter en. Och du och jag får vara med. Vi får vara med. Vi lever i de här tiderna då mycket kommer skaka. Men vi har Jesu löfte. Han kommer vara med oss i och genom allt. Om vi nu inte lever nära Jesus, så kommer de här skakningarna att föra Guds folk ut i fruktan. Om du och jag inte är rotade i en personlig relation till Herren, så kommer många bli vilseförda. För nu kommer det så mycket villoläror. Nu kommer det så mycket falska profeter, falska lärare, falsk undervisning som går emot det fulla Guds ordet. Du vet, fienden kommer nästan aldrig som en djävul som skriker: nu är jag här! Utan han kommer ofta som ett ljusets ängel. Ni som har undersökt det här, och jag har ju hört det, de som är duktiga på det här med sedlar, de vet att en kopia kan du inte känna igen om du inte kan och känner originalet. Och du vet att djävulen kopierar allt det Gud gör och har gjort. Det är därför vi måste lära känna Jesus personligen. Du vill lära känna honom inte bara för att pastorn säger det, för att han och Markus undervisar det. Nej, du behöver ta det här på din livs viktigaste uppgift. Du är kallad, mina vänner, att övervinna. Och det går bara i gemenskap med Herren. Och när vi nu då talar om gemenskapen med Herren, så har du ju fått en hjälpare, den helige ande. Och att du lär känna honom och blir rotad i Guds ord kommer vara avgörande för att du och jag ska stå stadigt i en tid av mycket stormar. När jag gick bibelskola i London, Kensington Temple, för 23 år sedan, 22 år sedan, så hade man en slogan på bibelskolan med Colin Dye och Colin Urquhart och Win Lewis och många andra pingstgeneraler från England. Då sa de så här: you need to know the spirit of God. You need to know the word of God. Och det handlar om att vi behöver känna Guds ande och känna Guds ord. Och det här är de två viktigaste grunderna i den kristna lärjunges liv. När vi nu är Jesu lärjungar, så behöver vi förstå att det kommer blåsa mer, skaka mer än kanske någonsin. För vi går mot slutet. När både djävulen kommer göra sitt hemskaste, men också Gud kommer göra sitt härligaste. Läser vi hela skriften nu från första Mosebok till Uppenbarelseboken, så ser vi i varje bibelbok att Gud verkar parallellt med avfallet. Parallellt med hur djävulen slaktar själ och förgör. Det går alltid parallellt. Vi måste förstå, Gud kommer inte ta bort djävulen och sen så verkar han, utan djävulen har tillåtelse att verka fram till dagen Jesus kommer tillbaka. Därför måste vi förstå, vi lever i en ond värld, en mörk värld. Men vi kan ha seger och övervinna i denna värld om vi upptäcker nycklarna, lärdomarna, redskapen Herren har givit oss. Och nu går du på Champion Bibelskola, och det här är en utrustningsskola. Du ska få verktygen att inte bara klara av livhanken, för det ska du göra. Du ska få nycklarna, verktygen att kunna övervinna och segra och fullborda din kallelse. Om vi nu inte lever nära Jesus, så kan vi lätt komma under fruktan. Vi kan lättare bli slagen av sjukdom. Lättare bli drabbade av rädsla, oro. När vi är under fruktan kan vi också lätt bli handlingsförlamade.
Och vi kan också komma under kontroll och slaveri av denna världens tidsanda. Om vi inte lever nära Jesus så kan vi också lätt komma i det som både Paulus och Jesus talar om som måste ske, det stora avfallet. Och vad är det stora avfallet som nu sprider sig över hela världen? Det är kompromiss mot Guds ord. Allt avfall har sin rot i att det finns olika förkunnare, olika ideologier, olika läror, teologier som blir alltså mänsklig inblandning till en biblisk sanning. Man tar originalläran, originalgudsordet, så blandar man in det mänskliga, det humanistiska. Man ska bli relevant, man ska bli mera aktuell och allt det här. Men vet du vad det är? Det är kompromiss och det här är vägen ut i ett avfall. Jag är militantisk när det gäller min bibeltro och min relation till Jesus. Allt som ens är ett gnagande korn i mitt hjärta eller sinne, det måste jag med Guds hjälp ta itu med. Tillåter vi kompromiss i något avseende så kommer fienden utnyttja det för att du ska gå på den breda vägen. Det finns ingen kompromiss som kommer leda till härlighet. Och jag vill säga till er vänner, vi behöver nu bestämma vad vi än möter så ska du vara rotad i ordet. Vara ledd av anden. Den här sången som vi sjunger sedan vi var små, som man sjunger vid dopförrättningar, det tror jag är en profetisk sång för vår tid. Jag har beslutat att följa Jesus. Om andra tvekar, eller som jag nu är inne på, om andra kompromissar, ska jag dock följa. Jag har lämnat världen och följer korset. Om vi nu inte vakar på vår gudsrelation så kommer vi bli drabbade av en andlig ljumhet och sömnaktighet. Vi kommer tappa bönelivet. Vi tappar skärpan, tappar fokuset, tappar den andliga urskiljningen. Och det är det här som sker nu, mina vänner. Nu är det som en blöt filt som har lagts över Sveriges land. Där vi ska vaggas in i en livsstil. Där man kan leva som man känner. Tyck som du önskar. Om du tycker att det är okej så är det okej. Det är den här falska nådeförkunnelsen. Gud är bara god. Han älskar dig som du är. Lev som du vill. Den där läran, mina vänner, är inte ifrån Gud. För den läran som Gud har givit oss, det är att han är helig, han är rättfärdig och vi behöver leva i daglig omvändelse ifrån världen. Omvändelse från vårt egna kött. Omvändelse ifrån all synd som så lätt smyger sig in i våra liv. Om det så är tankar, ord som inte behagar Herren, måste vi dagligen frambära oss inför Herren och be om förlåtelse och rening. Om vi däremot håller oss nära Jesus och är trogna honom och gör oss fria från alla bojor som vill binda oss, så kommer stormarna och prövningarna som nu väntar luttra dig och mig, härda dig och mig, beskära dig och mig och förbereda dig och mig på att segra och övervinna med Kristus. Alla som har tränat bodybuilding, styrketräning, vet det här. Jag har gjort det när jag var yngre, det kan inte se idag. Nu har jag blivit maratonlöpare. Men när jag var yngre och tränade jag bodybuilding och jag läste och jag förstod. Jag försökte lära mig hur musklerna fungerar. Och det här är ingenting som är överkurs, utan grunden i alla muskler är att när de bryts ner så kan kroppen reparera och bygga upp
och så lägger det på ett extra lager av muskler. Lite starkare, lite större, lite bättre. Och när vi nu går igenom prövande tider så vill Gud använda dessa tider inte för att slå dig och mig, utan för att du ska bli härdad, formad, tränad, skickliggjord för det som komma skall. När David mötte Goliat så blev den prövningen inte till Davids nederlag utan till Davids övertag. Och vi måste förstå att en helig ande i dig och mig är alltid större än han som är i världen. Vi måste påminna oss, mina vänner, vi har inget att frukta. Vi har ingenting att frukta. Men det är bara i den här gemenskapen med honom som vi kan vara över och inte under. Vi behöver bli rotade och grundade i Guds ord och leva uppfyllda av Guds ande för att klara oss i dessa tider som väntar. Ett sant lärjungaskap till Jesus, det handlar om Johannes 10. När vi hör herdens röst, vi följer den gode herden. Det är det lärjungaskap handlar om. Och det här är ingenting som vi kan bocka av och sen glömma och gå vidare. Vi är lärjungar till Jesus hela livet. Nu går det även ett svärd genom kristenheten som många gudstjänare har talat ut och fått profetiska hälsningar till det här landet. Och jag vill att vi ska förstå, Gud vill skilja med sitt ord, sitt svärd, det som är rent från det orena, från det oheliga till det heliga. Och varför är det här avgörande? Jo, för Gud kan bara välsigna det folket som är honom överlåtna, honom trogna. När du och jag låter oss luras ut i kompromiss, då bedrar vi inte bara oss själva, utan vi bedrar hela Guds plan för vår värld. Gud kan inte använda i full kraft, i full härlighet, en kompromissande Kristi kropp. Och i den sista tiden kommer det bli en tid när de som inte lever överlåtna Herren, de kommer Herren låta gå ut i avfallets breda väg. Det är därför den här smala vägen som Champion Bibelskola handlar om är inte bara viktig, det kommer vara livsavgörande i framtiden. Avfallet sprider sig nu över hela världen. När predikanter, gudsmän, gudskvinnor, ledare faller en efter en, kompromissar en efter en. Och jag upplever att Gud vill i den här tiden rena sitt folk. Men det börjar med att du och jag alla tar vår relation med Herren på fullaste allvar. Och jag vill nu ge oss några bibeltexter som har betytt extra mycket för mig i en tid som denna. Och nu vill jag att vi går till Hebreerbrevet 12. Och jag ska ta dig med på de första tre verserna. Och nu kommer jag gå igenom 7 olika bibeltexter som har hjälpt mig så mycket och som kommer hjälpa oss i det som väntar. Hebreerbrevet 12, vers 1, 2 och 3. Och jag läser från Svenska Kärnbibeln som är en mera utvecklande, förklarande bibelöversättning. Du måste inte läsa Kärnbibeln, du får läsa din favoritbibel. Men jag uppmuntrar alla att läsa flera biblar parallellt. Jag förespråkar reformationsbibeln. Jag förespråkar även folkbibeln, den är väldigt enkel svenska. Och jag förespråkar Svenska Kärnbibeln. Det är de tre biblarna jag förespråkar. Och läs dem gärna parallellt så ser du Guds ord med nytt ljus. Nu läser jag följande. Därför när vi nu är omgivna av en sån stor sky av vittnen
och har lagt av, kastat bort varje onödig hindrande vikt, även synden som så lätt tynger ner oss, borde vi uthålligt i jämntakt löpa det lopp som ligger framför oss, samtidigt som vi uteslutande fixerar blicken på Jesus, trons upphovsman och fullkomnare. Lyssna nu vad Bibeln säger. Han, alltså Jesus, som för den glädje som låg framför honom uthärdade korset utan att bry sig om dess skam. Han som har satt sig på högra sidan om Guds tron, tänk på honom. Alltså vi behöver tänka på Jesus som har uthärdat själv sådan rebelliskhet från syndare. Varför är det här avgörande? Så inte du och jag blir tröttna och blir kraftlösa, slutkörda och tappar modet, ger upp, blir själsligt utmattade. Det här är en vers som är så avgörande i vår tid. Vi behöver var och en kasta bort allt som tynger dig och mig. Allt som tynger är inte synd. Du behöver själv identifiera vad har bundit dig, vad har hindrat dig. Kan du inte själv bli fri, behöver du söka hjälp av en förebedjare, av en gudsman, gudskvinna du har förtroende för. Du ansvarar för att leva i frihet för dig och mig. Jag kan inte ansvara för Hanna, jag ansvarar för mig, Hanna ansvarar för sig. Men vi kan hjälpa varandra att leva i frihet och i seger. Och det här är så avgörande, vänner. Du kan inte löpa ditt lopp för Herren om du har tyngder, om du är bunden, om du är fången. Allt för många kristna lever som undulater. De är en fågel i en bur. Och jag har talat om de olika fåglarna som representeras i Guds rike. Och det finns en fågel som jag älskar att lyfta fram, och det är örnen. Örnen är inte bara fri. Örnen har lyfts över alla berg och dalar, över alla omständigheter, och svävar högt över allt sammans. Utsträckta vingar. Och nu talar jag andligt språk. Och så svävar örnen med Guds andes vind. Och det här är det som är kallelsen för dig och mig. Vi behöver nu ta Hebreerbrevet 12 och låta varje fånge, varje boja, varje ok kastas av dig och mig. Du ska lämna idag fri. Du ska idag bli löst. Du behöver själv identifiera, vad har bundit mig? Vad har hållit mig tillbaka? Vad har tyngt ner mig? Vad har kanske varit ett ok över mitt liv? Allt är inte en synd, som jag sa, men du behöver själv förstå. Kan du inte själv bli fri, då behöver du söka hjälp. Och när vi har blivit fria, då behöver vi förstå det är Jesus som är trons upphovsman och fullkomnare. Han började tronsvandringen. Han visade oss ett exempel att följa. Och Jesus har nu kallat dig idag att följa honom och leva i seger, leva i tro, leva i förtröstan att han ska hjälpa dig att övervinna allt som kommer i din väg. När vi reser som missionärer, han och jag, vi möter många olika utmaningar. Allt är inte demoner, allt är inte djävulen, men ofta är det demoniska Goliats som möter han och mig. Vi har lärt oss att känna igen när demoner arbetar. Då kommer ofta en förvirring, kommer ofta en rädsla, en fruktan. Då kommer ofta en känsla av att det är liksom ett mörker som vill tynga dina tankar. Då måste vi resa på oss i Jesu namn och säga till den andemakten eller den fienden, vik hädan,
Jag står emot i Jesu namn. Jag står emot i kraften av lammets blod. Och när du och jag lever i den här tiden, det kommer nu svepa in över Sverige, över världen, olika andemakter, olika Goliats. Vi måste nu be Herren om hjälp så ingen av dem snärjer dig, binder dig, betrycker dig. Under corona har det varit som en satanisk utgjutelse av fruktan över hela världen. Och sen har det kommit kontroll och betryck av olika slag. Vi kan inte bestämma allt som sker i världen. Men vi kan bestämma att leva i seger tillsammans med den helige ande. Därför säger jag till er, du behöver identifiera Goliat som möter dig. Så inte du blir betryckt, kvävd, bunden. Men det finns alltid en väg ut från alla betryck. Och det är genom omvändelse och bekännelse, åkallan och bön i kraften av lammets blod. Det andra bibelstället som vi måste lyfta fram i den här tiden är Romarbrevet 12. Som fortsätter samma biblisk undervisning och biblisk lärdom. Romarbrevet 12, vers 1 och 2 handlar om att dagligen frambära dig som ett offer inför Herren. Att dagligen skiljas från världen och förnyas i ditt sinne så du kan pröva, avgöra vad som är Guds vilja i denna tid. Låt oss läsa Romarbrevet 12, vers 1 och 2. Och jag läser även här ifrån Kärnbibeln. Jag ber er därför mina syskon, bröder och systrar i tron, vid Guds barmhärtighet, frambär, ställ fram era kroppar som ett levande, livslångt och heligt offer som behagar Gud. Detta är er andliga, gudomligt inspirerade tjänst, gudstjänst, tempeltjänst och tillbedjan. Många gånger har vi fått fel inställning av vad en gudstjänst är. Att göra gudstjänst, det handlar inte om vad vi kan få av Gud. En gudstjänst, det handlar om att du ger till Herren allt du är. En sann gudstjänst, det är att du kapitulerar och säger: Herre, jag ger dig min kropp, jag ger dig min själ, jag ger dig min ande, jag ger dig min tid, jag ger dig mina resurser, jag ger dig min familj, jag överlåter allt nu till dig, Herre. Ske din vilja så som i himmelen, ske också i mitt liv. Det är det Romarbrevet handlar om. Att dagligen frambära sig inför Herren. Ser ni då hur fel det har blivit när nu i våran tid så handlar mycket kristen undervisning om vad du kan få. Välsignelse. Ge mig, ge mig. Jag vill ha, jag vill ha, jag vill ha. Vi har blivit skolade i kristenheten att bli fågelungar som bara ska få. Mera mat, mera mat, mera. Kittla mig lite där, killa mig lite där. Klappa mig lite där. Åh, lite mer. Åh, vad gott. Det blir självisk kristendom. Ser ni det här, mina vänner? Det har blivit en förändring i förkunnelsen under decennier. Där det har blivit mer njutning. Mera personlig. Man ska bekräftas. Och vi ska uppfyllas. Mina drömmar ska uppfyllas. Mitt jag. Mina önskningar. Det är inte det en tempeltjänst, en gudstjänst handlar om. Och vill vi övervinna i den här tiden, behöver vi komma tillbaka vad sann gudstjänst är. Det handlar inte om dig och mig alls. Det handlar om att du av nåd har fått bli ett Guds barn. Men när du av nåd har tagit emot frälsningens gåva, då vill du, hör mig nu, leva dagligen inför en helig Gud. Och frambära dig. Jag älskar att gå ner på knä. För det visar en fysisk demonstration. Du böjer dig inför Gud.
Så det kristna livet handlar om att dagligen frambära dig inför honom. Din kropp, din vilja, ditt tyckande. Och så lägger vi allt på Herrens altare. Det är en gudstjänst enligt Romarbrevet. Du frambär dig. Du överlåter dig. Och nu kommer nästa del av det här. När vi nu frambär oss på Guds altare, då börjar en process. Jag har undervisat om helgelse på tidigare Champion-lektioner som ni kan lyssna på Champions YouTube-kanal. Och helgelse handlar om att vi överlåter oss, vi omvänder oss, och då börjar en process av den helige ande, och det kallas för helgelse. Helgelse handlar inte om lagiska gärningar eller måsten eller förbud, utan helgelse är en process där den helige ande formar dig och mig, slipar dig och mig och gör dig och mig till ett rent guld inför Guds ansikte, där slagget försvinner, smutsen försvinner, orenheter försvinner, världens inflytande försvinner från dig. Och så blir du i Guds hand rent guld som kan reflektera en frälsare till vår förlorade värld. Amen. Så vers 2 nu, Romarbrevet 12. Anpass er inte, låt er inte formas efter den här tidsåldern. Identifierar inte med detta världssystem, deras yttre uttryck, mönster och ideologier, utan förvandlas, förnyas inifrån, inta en helt ny form genom sinnets, era tankars förnyelse. Varför är detta avgörande? Jo, så vi kan pröva, undersöka, analysera, urskilja och avgöra vad som är Guds vilja, fullständiga önskan, plan och syfte. Det som är gott och välbehagligt och fullkomligt. Varför är det så många kristna som idag har svårt att veta Guds vilja? Vi lever inte på altaret. När vi ligger på altaret, vänner, när du och jag upplever en beskärning, en reningsprocess, när vi har kapitulerat inför Herren, världens inflytande lämnar dig, fiendens ok och bojor bryts över ditt liv, vet ni vad som sker? Du förnyas. Dina tankar förnyas. Du kan tänka klart. Du kan se klart. Du kan uppleva en lätthet, en frihet i ditt hjärta. Men vet vad du kan göra med då? Då kan du också själv pröva vad som är Guds vilja. Gud vill att alla sina barn ska följa hans vilja. Och lyssna nu, du kan följa Guds vilja. Men det börjar med att du ligger på altaret. Då du har gett allt till Herren. Du har offrat allt, du har överlåtit allt. Du har lagt det på Guds altare. Inte bara för att uppleva förlåtelse om du har någon synd i ditt liv. Du kan uppleva friheten. Du kan uppleva helgelsen. Du kan uppleva förvandlingen. Hör mig nu. Så när du lämnar altaret, bönestunden, så kan du skilja, urskilja, pröva vad som är Herrens vilja. Det som är fel blir ännu mer fel. Och det som är rätt blir ännu mer rätt. Det som är en gråzon tidigare blir svart och vitt. Gud är inte grå, han är väldigt svart och vit. Det finns ett himmel och det finns ett helvete. Modern förkunnelse vill blanda ut de här sakerna nu. Och nu går det ut villoläror att det inte finns något helvete och att alla kommer till himlen. Det är en grå zon som inte är Gud välbehaglig. Det finns en väg till himlen och det är Jesus Kristus. Och
Och när vi nu omvänder oss, överlåter oss, vi frambär oss inför Herren, vet du vad vi kan göra? Vi kan också pröva och skilja, undersöka och avgöra Guds vilja. Du behöver inte läsa 10 artiklar och få 15 predikanter säga till dig vad som är Guds vilja. Och lyssna nu, du kan veta här med Guds ord och Guds ande vad som är Guds vilja. Det går inte om vi lever i kompromiss eller lever utblandade med världens influens. Bara när vi lever på altaret, då kan du veta att du vet, här går vägen och där ska jag gå. Det tredje bibelstället som är så avgörande i vår tid, det är Markus 4, 34-40. Och jag har även här kärnbibeln. Och det här budskapet är så avgörande för oss i vår tid. Vi kan ha frid mitt i stormen. Vi kan ha tro mitt i stormen. Vi kan uppleva Guds närvaro, välsignelse, försörjning. Hör mig nu, beskydd mitt i stundens hetta, prövningens hetta. Låt oss läsa Markus 4, 34 och framåt. Samma dag när det blivit kväll sade han Jesus till dem, låt oss fara över till andra sidan. De lät folket gå, tog med sig honom i den stora båten som han redan satt i. Andra småbåtar följde med honom. Då utvecklades en kraftig stormby, virvelvind, cyklon. Det är det som sker nu profetiskt i vår tid. Det har varit stormbyar från olika håll och kanter. Ekonomiska stormbyar. Elkris är en stormby. Livsmedelskris är det många som nu talar om. Det här är en stormby. Religiösa, andliga stormbyar av avfall, kompromiss. Religionssynkretism, där nu påven och många andra ledare talar om en världsreligion. Det här är stormar som nu sveper över vår värld. Det är stormar av olika karaktärer. Och här står det, dessa blev en stor virvelvind, en stor cyklon. Vågorna slog in i båten. Och det här är vad som sker nu bland Guds folk. Många båtar, många Guds församling, många kristna sammankomster. Det slår in vågor. Det slår in olika läror, olika kompromisser. Det slår in en felaktig syn på sexualiteten. Nu börjar man tala om att vi ska godkänna samkönade äktenskap. Det är stormbyar, det är vågor av världen som slår in i Guds församling. Vågor av fruktan slår, vågor av sjukdom slår, vågor av kontroll, vågor av olika slaverier slår in i båten. Så att den höll på att fyllas. Det är precis det som sker nu, mina vänner, i vårt land. Guds församling i Sverige har levt under nådatid så länge. Men vad är det som sker nu, vänner? Kompromiss och avfall. Och lyssna nu, vänskap med världen har kommit, har lett oss, har fört oss till den situationen att nu sitter Sveriges kristenhet och tar in vatten från olika håll. Kallt vatten, världens vatten, vatten av olika saker. Lyssna nu, vi måste förstå vilken tid vi lever i. Men vi kan ha seger i den här tiden. Det är det Jesus visar oss. Jesus, hör nu vad som står. Vågorna slog in i båten så den höll på att fyllas. Men han, Jesus, låg i aktern, sov på en dyna. Hur kan han sova på en dyna där? Därför att Jesus var i direkt kontakt med himmelrikets huvudkvarter.
du och jag, vi kan och vi ska leva i direkt kontakt med himmelrikets huvudkvarter. Genom den helige ande. Jag ska tala om det här senare, men redan nu vill jag nämna det. Vi kan leva mitt i en tid när vågor slår in, stormarna blåser och vi kan ligga och till och med sova. Vi kan bara känna ett lugn, en frid, ett övertag i anden. Hur är det möjligt? Jo, i gemenskapen med vår fader. Då väckte de honom och sa det: mästare, bryr du dig inte om att vi går under? Han vaknade nu. Nu ligger Jesus i en vilande tro. Nu lyfter jag fram två olika uppenbarelser om tro här för dig. Jesus hade en förtröstan på sin fader. En vilande tro. Han vilade i sin faders hand. Han vilade i sin faders löfte. Han vilade i Guds närvaro. Men när han väcktes, då vaknade Jesus och tillrättavisade skarpt vinden och sa det till sjön: tyst, var stilla. Här sker ett skifte i tro. Han aktiverade en tro av handling. Och vi måste lära oss, vänner, det finns tider när vi ska förtrösta och läsa ordet och bara stå på Guds ord. Men så kommer en tid när du och jag måste resa på oss och säga till stormarna som vill förgöra dig, vågorna som vill skölja över ditt liv, din familj, dina barn: tyst, var still. Tig, var still. Stopp, hit men inte längre. David och Goliat är ett exempel. Hela Israels folk var rädda för att skraja. De var förskräckta. Så kommer David i direkt kontakt med himmelrikets huvudkvarter. Genom samma helige ande. Han var smord av anden. David såg inte bara Goliat som en stor jätte. Han såg honom, hör mig nu, som en storm, en våg. Som Gud ville tysta. Och när David vann över Goliat, så blev han en övervinnare. Inte bara för sig, för hela Israels folk. Dina segrar kommer leda till segrar för andra kristna. Och jag tror nu Gud reser upp ett folk här på Champion av övervinnare, av Guds champions som vinner seger efter seger. Och det blir inte bara din seger, det kommer bli till välsignelse och seger för andra syskon i din omgivning. Amen. Du ska inte bara vara, det är bara du och din familj. Jag tror du ska bli en ledare, ett föredöme, ett exempel som Gud kan använda för att bli som en isbryta som bryter upp marken för andra att följa. En av mina läromästare och föredömen, Reina Bonke, som är hemma hos Herren, han sa ofta följande: vi ska inte vara temperaturmätare som tar temperaturen. Vi ska vara termostater som sätter temperaturen. Och nu säger jag det till dig, mina vänner. Du och jag kan gå igenom varje storm. Inte för att känna efter. Åh, nu är jag rädd. Åh, nu är det jobbigt. Åh, nu är det tufft. Åh, nu går vi under. Åh, nu så är det allt hopp ute. Hoppet är aldrig ute. Men du och jag behöver förstå. Det kommer bli kallt. Det kommer storma. Det kommer bli prövande. Men Gud, att du ska ha en andens termostat här. Som du aktiverar i bön. I fasta. I bekännelse på Guds ord. I att du talar ut Jesu namn. Och använder den givna auktoriteten du har fått. Och nu säger Jesus, när vinden hade lagt sig. Och det blev alldeles lugnt. Då sa han till lärjungarna: varför är ni så rädda, uppskrämda, tysta och fega? Har ni ingen tro, tillit, förtröstan ännu?
Då greps de av stor fruktan och sa till varandra: vem är han? Till och med vinden skön lyder honom. Mina vänner, vi behöver resa på oss som Guds folk i Sverige. Vi får inte låta rädsla, oro, fruktan eller försagdhet hålla oss bundna längre. Herren kallar på dig idag. Res på dig, du tappre Guds man. Res på dig, du tappre Guds kvinna. Tala. Tig inte. Be. Lovprisa. Vittna. Du är en kallad tjänare för den här tiden att övervinna. Men du behöver använda din tro att tala, att bedja. Låt oss gå upp på muren och be för Sverige som håller på att ta in vågor från alla håll och kanter. Gud kallar nu på övervinnare i den här tiden som inte böjer sig för tidsanden, som inte böjer sig för världens tyckande, världens politiska korrekthet. Vi behöver resa på oss i anden och säga: det står skrivet. Jesus Kristus är med oss. Vi behöver tala ut Guds ord, bedja ut Guds löften och se Herrens seger i dessa tider. Det fjärde bibelstället som är så viktigt är Ordspråksboken 3 och framåt. Ordspråksboken 3 och 5 och framåt. Förtrösta på Herren av hela ditt hjärta. Vi behöver lära oss i Sverige att förtrösta på Herren av hela vårt hjärta och inte förlita oss på vårt förstånd. Du kommer inte förstå allt som kommer ske i den här tiden vi går in i nu. Och hör mig nu, vi kommer inte kunna räkna ut allt heller. Och vi kommer inte förstå allting. Det spelar ingen roll hur många experter, och nu kommer det något profetiskt här. Det spelar ingen roll hur många experter du kan lyssna till. Det spelar ingen roll hur många världsliga genier, forskare, experter du kan citera och lyssna till. Det som kommer i den här tiden kommer vara en andens storm, så vi måste ha andens hjälp, andens kraft, andens uppenbarelse. Och vi behöver lära oss att förtrösta på Herren av hela vårt hjärta, även om inte du förstår eller kan räkna ut. Allt i Guds rike är baserat på tro och förtröstan i våra hjärtan. Vi behöver lära oss att vandra i tro, leva i tro, leva av tro. När corona slog till, då var det som Herren visade mig: nu kommer en tid när jag kommer att träna mitt folk att vandra i tro. För nu har prövningarna ökat. Och nu säger jag det till er i Champion: Gud vill träna dig. Han vill skickliggöra dig att du ska kavla upp armarna och vandra i tro på en ny nivå. Du ska förtrösta på Herren. Du ska ta dina böneämne i bön och fasta, och du ska tro Gud om seger. Tro Gud att han verkar även om inte du ser det. Du ska förtrösta på att Herren hör även om inte du tror det. Du ska se seger efter område, för du har förtröstat på Herren och inte ditt förstånd. Räkna med honom på alla dina vägar, så ska han göra dina stigar jämna. Håll dig inte själv för vis. Frukta Herren, fly det onda. När vi fruktar Herren och fly det onda, då ska det ge hälsa åt vår kropp och ny styrka åt alla dess ben. Det finns en felaktig syn på hälsa och läkedom även bland Guds folk. Och jag ska inte tala om saker så du missförstår mig, men vi måste förstå att det finns en gudomlig ordning. En gudomlig princip, hör mig nu,
när vi lär oss, vi fruktar Herren och vi flyr det onda. Som Romarbrevet 12, vi lägger allt på Guds altare. När vi lägger allt på Guds altare, då kan vi också resa på oss i full kraft och hälsa. Vet ni att över 20-25 000 helande vittnesbörd har han och jag fått se framför våra ögon? Det är säkert över 25, det är säkert 30 000. Och de flesta har jag aldrig bett för. Jag har lett dem i omvändelse, syndabekännelse. Och sen har jag bara talat ut helande, deklarerat hälsa. Och det är det här Bibeln säger. När vi fruktar Gud och vi flyr det onda, då tappar världen, synden, djävulen, kraften, makten i våra liv. Och så upplever vi hälsa och ny styrka. Jag säger inte att all sjukdom blir hela på det här sättet. Men en biblisk princip. Vi behöver lära oss att frukta Gud och fly det onda. Det ska ge hälsa åt vår kropp och styrka åt våra ben. Ära Herren med dina ägodelar. Ge honom det första av all din gröda. Då ska dina lador fyllas av riklig skörd. Dina pressar flöda över av vin. Här är också en lärdom när det gäller sista tiden. Det kommer bli ekonomiska prövningar. Men vi kan leva i Guds välsignelse och försörjning när du och jag söker Guds rike först. Ge och ni ska få, säger Lukas 6:38. Vi behöver också lära oss, banken är inte vår lösning. Staten är inte lösningen. Hör mig nu. Ditt arbete, arbetsgivare, är inte lösningen. Lösningen är förtrösta på Herren av hela ditt hjärta. Fly det onda, frukta Herren och sen ger vi sår. Vi söker Guds rike först. Då har vi Guds välsignelse. Då har vi Guds löfte på. Han ska fylla dina lador. Han ska välsigna dig och mig. Han ska ge dig hälsa och ny styrka åt dina ben. Vi går vidare. Femte bibelstycket här idag. Det är Saltare 23. Vi behöver komma tillbaka till följande, att Jesus är den gode herden. Vi behöver lära oss som David att Herren är min herde. Mig skall inget fattas. Det gäller dig idag. Du kan följa den gode herden och säga från ditt hjärta, mig skall inget fattas. Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där jag finner ro. Herren vill låta dig få vila som Jesus gjorde i stormen. Du ska få uppleva Jehova Shalom, Herren som är fridsfursten. Han vederkvicker min själ. Han leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Herren vill leda dig och mig på sina rätta vägar. Hur kan du uppleva Herrens ledning när du har lagt allt på hans altare? Då kommer du kunna urskilja, höra hans röst och du kommer veta, här är vägen som Herren har utstakat för mig. Din käpp, även om jag vandrar i dödsskuggans dal, fruktar jag inget ont, för du är med mig. Här kom också en ny dimension av tro på Herrens beskydd. Många är rädda för döden, rädda för sjukdom, rädda för krig, rädda för nöd, rädda för kris. Hör mig nu, vi kan leva i tro, i förtröstan, i frid, även om vi går inom dödsskuggans dal. Hur är det möjligt? Jo, för David visste, Gud, du är med mig. Du kan veta, min broder och syster, Jesus är med mig. Hans närvaro, hans frid, hans helighet, hans Guds härlighet, hans smörjelse, hans välsignelse är med mig. Du dukar för mig ett bord i mina ovänners åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och låter min bägare flöda över. Och idel godhet och nåd ska följa mig i alla mina livsdagar.
Hur många livsdagar? Alla. Du kan leva, mina vänner, idag med den här bekännelsen. Nu kommer det kristider i världen och i Sverige. Nu kommer det nödtider. Krig hotar. Ekonomisk kris hotar. Nu ska du ta upp Psaltaren 23 och säga: Jesus, du är min gode herde. Du ska göra det till en personlig bekännelse i din familj, med dina barn, din fru, din man, och säga: mig skall inget fattas, oss skall inget fattas. Tack att du leder oss på rätta vägar. Herre, tack att du låter oss få vila på gröna ängar där vi finner ro. Tack att du är med oss även om vi vandrar genom mörker, genom dödsskuggans dal. Tack att du är med oss varje dag. Och tack att du dukar för oss ett bord i våra ovänners åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och låter min bägare flöda över. Olja är en symbol för den helige ande, för Guds närvaro, men också Guds välsignelser. Så här har du ett löfte att du kan leva under Guds närvaro. Hans påtagliga, kännbara närvaro. Men också välsignelser. Och godhet och nåd ska följa dig i alla dina livsdagar. Vänner, vi ska avrunda den här lektionen. Så ska vi ta en liten fikapaus. Men låt oss bara be tillsammans och tacka Herren att du ska få uppleva idag kallelsen att bli en övervinnare i dessa tider. Herre, jag tackar dig att du nu kallar var och en av oss. Inte att gå under, inte att bli rädda, inte att böja oss. Nej, jag tackar dig Herre just nu att du kallar var och en av oss att resa på oss och göra som Jesus. Säga till stormarna: tig, var stilla, tig, var tysta. Jag tackar dig Herre att du kallar oss nu som David, som säger: Herre, du är min herde, mig skall inget fattas. Jag tackar dig helige ande att du nu smörjer var och en. Du låter din olja flöda över, din godhet flöda över. Låt din närvaro flöda över våra liv, Herre. Jag tackar dig Herre att du är med oss alla livsdagar, och du ska låta din godhet och nåd följa var och en av oss alla dagar inte tidens slut. Bara tacka Jesus, bara tacka honom. Han säger till dig just nu: jag är med dig, jag går med dig, jag håller dig i min hand, jag ska inte lämna dig, jag ska inte överge dig. Nej, säger Herren, jag kommer vara med dig varje dag inte tidens slut. Herre, nu ber jag att du förnyar gemenskapen med dig. Förnyar den personliga relationen till dig, Herre. Tack att du nu förnyar våran relation, våran gemenskap med dig. Du som är den gode herden. Vi förtröstar nu på dig, Fader, av hela hjärtat. Vi fruktar dig och vi flyr det onda. Herre, vi förtröstar på dig att du kommer att resa upp oss i den helige andes kraft. Vi kapitulerar idag inför dig och vi lägger våra liv på ditt altare och vi säger till dig: Gud, här är jag, ta mig. Förlåt mig all min synd, rena mig Jesus. Befria mig från alla bördor, alla bojor. Befria mig från allt slaveri. Herre, jag ber nu att du sätter alla fria från bojor och bördor i denna stund. Låt frihet komma, sann frihet i själen, i kroppen, i våra tankar. Och vi säger till dig Jesus, du är vårt föredöme, du är vårt exempel. Vi lyfter nu vår blick och vi säger till dig Jesus, du är trons upphovsman och fullkomnare. Vi tänker på dig, du som uthärdade korsets skam, korsets död. Vi ser på dig Jesus som utstod sådant lidande så att inte vi själva blir trötta och kraftlösa. Tack att du upplivar oss just nu Herre. Tack att du tröstar oss, du styrker oss
och du vederkvicker oss. I Jesu namn. Amen.